Jag har ju studerat en del och började på Samernas utbildningscentrum, om man ska tänka inom det kanske kreativa fälten, 2007. Och där började jag väl för att min släkt kommer från en liten by som heter Kaitum. Och där var det många slöjdare. De andra lärarna där pratade om Stenebyskolan. Så då sökte jag dit efter att jag hade gått 2 år på Trähorn slöjdslinjen i Jokkmokk på Samernas utbildningscentrum. Och gick på metallhantverk där i 2 år. Så när jag studerade på Konstfack så gjorde jag ett utbyte på Bildkonstakademin i Helsingfors och gick på skulpturlinjen där. Och det är en termin. Och där så liksom kände jag en enorm frihet. När jag var i Helsingfors så hade jag jag hade bland annat ett handledningssamtal. Och då läraren sa till mig att ja, den där idén du lyfter upp, den är ju fin och bra. Men vad är det du gör? Vad har det här liksom objektet du gjort? Vad säger det i sig självt? Och det blev väl som en slags ögonöppnare att tillåta materialen eller formerna få komma, kanske inte före idén, men få liksom vara det som var mer framträdande. Materialen jag jobbar med är väl främst trä och glas och metall av olika sorter. Men det är lite allt möjligt. Och jag gillat alltid liksom att blanda material. Och det tror jag, dels kommer det väl från att jag var liten och alltid varit en sån sakletare och samlat på saker. Men sen också genom de utbildningarna jag har haft. Och att där kanske på Ädellab så pratar man väldigt mycket om materialens historia eller innebörd, olika konnotationer det har och vad det gör för föremålen som man jobbar med. Jag kan ju gilla väldigt mycket hantverket. Men så kan jag säga, bli liksom lite rädd för att fastna i det. Att det liksom blir bara en slags hantverk. Så därför måste liksom andra typer av icke-bearbetade material kastas in. Och det är någon slags rytm eller tempo också, tänker jag, att det tillför till skulpturerna. Att de liksom har lite olika, olika tempo. Historia liksom varit ett intresse jag alltid haft. Alltså som jag kan komma ihåg från att jag var liksom väldigt liten, att jag har så här fascinerats över historia. Och det är väl en sån fascination för också olika historiska föremål. Alltså ett starkt minne från när jag var 11 så var jag och min familj i Mexico City. Och jag tyckte antropologiska museet där var så himla bra så att jag och min farsa var tvungna att åka dit 2 gånger. För att liksom alla de här historiska föremålen som fanns där, alltid haft en sån otrolig attraktionskraft på mig. Och det är väl det också med de här föremålen på något vis, för att de oftast har någon så, det är som en blick in i en annan värld och en annan idévärld. Med då, om man tänker så, föremål som jag har gillat, och den liksom skiljer sig från hur det ser ut nu. Och att det finns något som jag tycker är så väldigt tryggt i det. Att saker inte måste vara beständiga då. På utställningen på Göteborgs konstmuseum så kommer jag visa en rad nyproducerade verk som går från det slags monumentala till det lilla. Men där, det är liksom en ny serie som jag påbörjade. Det blev egentligen så vintern 2021, tänker jag. Som är en slags blomgestalt eller någon slags förmänskligad blomma. Att jag blivit tilldelad Stena-stipendiet känns ju otroligt. Det är ännu lite ogreppbart tycker jag. Även fast jag har haft lite tid på mig att försöka få det att sjunka in, men
Men det är ju jättefint och ärofyllt. Och tror det ger mig möjligheten att satsa på lite liksom större idéer. Och liksom försöka kanske utveckla vissa saker som jag känner att jag inte haft tid att göra. Eller där som kräver mer en annan typ av planering. Men då känns det verkligen som att så det här stipendiet, det ger mig tiden och roen till att också utveckla kanske sådana större idéer.